Jag ska nu lösa det här ekvationssystemet. Så jag börjar med additionsmetoden och multiplicerar första ekvationen här med minus 5. För då får jag minus 5 gånger 2 som blir minus 10x, och så sen får jag 10x här. Så då tar de ut varandra och så ser vi vad som händer. Tar ett plustecken där. Eller förlåt, vi ska väl kanske ta och ta fram den här ekvationen här då först. Minus 10x plus 5y är lika med minus 15. Sådär. Och så sen gör vi likadan här då. Då får vi 10x minus 5y är lika med 15. Så. Så. Den och den, det blir 0. Sen får vi plus 0. Sen får vi lika med 0. Här blir alltihop 0. Och det här har en annan innebörd. Det här betyder att de här båda linjerna, de ligger på varandra. Så här finns det oändligt många lösningar. Vi kan titta och se om vi gör om det här till räta linjer, så får jag 2x lika med 3 plus y här. Och här så får vi 10x. Och så sen får vi 15 plus 5y. Sådär. Subtraherar 3 på båda sidor, subtraherar 5 på båda sidor. Så får jag 2x minus 3 är lika med y. Sen får jag 10x minus 15 är lika med 5y. Och delar med 5 på båda sidor här i ekvation 2. Så får jag 2x minus 3 lika med y. Och 2x minus 3 lika med y. Så de här ekvationerna är likadana. Alltså har jag två stycken parallella linjer. Och vi kan skriva de här båda. 2x minus 3, den hade jag redan då. Så sen 2x minus 3 igen. Och så sen ritar jag dem. Då blir det bara två linjer på varandra. Så här så finns det oändligt många ekvationer. Så svar här då. Ekvationssystemet har oändligt många lösningar. Sådär.